tack så mycket. Och välkomna alla licensbetalare runt hela Sverige. Det är väldigt många som, och tack för den här förresten som kom med posten idag. Många som har frågat mig, de har ringt och skrivit och frågat hur har du brutit åt för att få Anita Ekberg framför tv-kamerorna. Det har man försökt med i England, i Amerika, i Sverige och Tyskland, överallt. Och nu ska jag berätta hur det går till. Den stora hemligheten. Jag skickade Anita mitt fotografi. Ja. Jo. Det var visserligen från 1959, men i alla fall, man får försöka. Vem är då Anita Ekberg? Det är många som frågar, som är lite yngre kanske, 10-15 år, som ser på det här programmet. Jo, det var en flicka som i början på 50-talet hade den oerhörda fräckheten att åka ut i världen utanför Sverige och bli världsberömd. Och det gör man ju inte ostraffat i Sverige. Så det har varit en del trubbel hit och dit. Men nu äntligen efter 30 år kommer Anita Ekberg hem och givetvis till Sveriges framsida, Göteborg. Välkommen Anita Ekberg. Ja. Hallå där. Det var skönt, va? Skön ja, applåd. Ja, det är det faktiskt. Underbar applåd. Tack ska ni ha. Väldigt tack. Ja. Du tyckte om det? Är du överraskad över det här enorma intresset som visade sig när du kom hem här? Titta här. Jag har lite exempel. Jo, det är klart att jag var överraskad av det. Här. Välkommen hem, Anita. Löpsedlar, första sidor. Anita Ekberg, tre sidor. Står det här. Se på 17, hemma igen. Vad säger du för någonting? Se på 17. Ja, det är ett se på 17. Ja. Det kan ha dubbel mening det där, tror jag. Se på 17 år, med honom. Ciao Anita. Och här, en stjärna kommer till stan. Vad det blåser, ja. Ser det. Och tyska tidningar har haft stora artiklar om att du kommer hem till Sverige. Mm-hmm. Och till och med i det stora landet i väst, Norge, har haft så stora också. Artiklar. Ah, vad trevligt då. Ja. Det hade jag aldrig räknat med att det hände någonting sådant. Inte. Du är lika populär i Sverige nu som Ingemar Johansson. Men vad har hänt med Ingemar Johansson? Men ni slog ju till samtidigt ungefär då på 50-talet. Det kanske är så. Det beror på vad du menar med slå till. Ja, slog han igenom. Slår till, ja, men jag är inte säker. Jag slår till. Men du slog igenom. Det är en annan sak. Och du talar ju bättre svenska än de flesta skåningar. Vad vet du om svenskarna? Vad jag vet om svenskarna, det beror det här på är, vad du menar. Det här är vad vi fick svenska. Ihop. Det här är ett typiskt exempel vi har plockat ur typiska svenskar. Vad tycker du? Är de typiskt svenska? Ja, ja. Jag måste säga då att efter många år jag inte varit i Sverige så ser jag vanliga människor på gatan som är väldigt välklädda, eleganta. Väldigt mycket mer så än i Paris. Mm. Det måste jag säga. Det är svensk uppfattning som jag, eller det är en uppfattning som jag fick att jag kom hit här. De är så väldigt eleganta. Som jag sa, pariserna säger de att de är den bäst klädda människor i världen, men det är inte sant alls. Det är vi svenskar. Ja, bra vad vi är bra. Vad vet du om... Vad vet du om... ja. Men du vet inte mycket om Sverige och om svenskar. Åh, Hage, hur kan jag veta om hur mycket om Sverige och svenskar? Jag har bott utomlands för över 30 år. Och sista gången jag kom hem till Sverige var 68 som var väldigt tragiskt också. Torbjörn Feldin. Det var det. Vad sa du för någonting? Torbjörn Feldin. Vem är det? Du känner inte till det? Ja. Det är våran premiärminister. Måste man stå upp hela tiden? Så ska jag stå upp då? Nej. Torbjörn Feldin är vår premiärminister. Ja. Ångermanlands de Gaulle. Då vet du kanske. Nej, det är sant.
Olof Palme då? Jo, det kände jag till. Det gör du? Ja, det är klart det. Han är, det är halva svenska folket känner inte honom. De känner inte honom. Alltså, varför känner du honom, eller vet? Jo, men han har ju varit, heter det på svenska premiär för många år. Ja, statsminister. Ja, just det. Men det har Fälldin också varit. Ja, det vet jag inte om. Nej. Nu vet jag det. Ja, nu ser man. Ja. Vad vet du om svensk television? Du frågar mig sådana frågor som jag inte kan svara på, därför att jag kan inte se svensk television i Rom. Men du har inte läst, du vet ingenting om Bröderna Djup. Det vet jag inte. Får inte. Bröderna Djup är alltså Västgötaslättens ABBA, kan man säga på något sätt. De spelar på jordbruksinstrument. Mm. Eller som är jordbruksinstrument. Vet du vad en lie är? En lie? Ja. En sån där som man slår gräs med. Heter det lie? Lie, ja. Nej, jag vet vad det är nu. De spelar på det. I Sverige blir man berömd om man kan spela på lie. Kan man spela fiol eller så där? Det är ingen som vet. Han försöker sätta fast mig. Även om jag talar bättre skånska än skånskorna, men det är inte, jag hinner inte med sådär. Nu är det 13 år sedan du var hemma i Sverige, va? Ja, 1968. Och det är 30 år sedan du blev fröken Sverige. Sverige. Ja. Stämmer. Kommer du ihåg vad de sa, juryn som valde dig? Ja. Det har jag här. Den har jag här, förstår du. Det står vad så sa här. De för någonting? De sa så här. Hon är överjordiskt skön. Har rasben. Hjärtformat klassiskt rent ansikte med hy à la persika. Ett intagande leende. Hon är bussig, snäll och kamratlig. Var du medveten då om att du var så där vacker? Nej, jag är inte fortfarande medveten om det. Jag har aldrig trott att det var så där någonting särskilt som de har skrivit om åt dem. Men du var lika vacker då som nu? Ja, det beror på er. Det måste ni göra. Ja, men vad du visste säg om jag var eller om jag är eller inte. Kände du då att du var så där osedvanligt vacker? Nej, no, absolut inte. Du visste inte, men du var ju fotomodell. Ja, men man behöver inte vara så oerhört vacker för att vara fotomodell. Man kan ha någonting intressant som att göra att man kan bli en fotomodell, känd fotomodell i alla fall. Men du var hemma i Malmö där och blev fröken Sverige. Hollywood, det var ju någonting. Nej, jag blev fröken Sverige i Stockholm. Ja, ja, jag var fröken Malmö, så blev jag fröken Sverige i Stockholm. Ja, ja, men sen kom du hem till Malmö och upplevde, du skulle då resa till Hollywood. Hollywood var ju mycket större på 50-talet än vad det är idag. Större på vad sätt var jo, det större? Jo, det gjordes mer filmer. Och oh, nu gör du mer televisionfilmer. Ja, men vad var Hollywood för dig? Var det drömmen om lyckan? Och nå, verkligen var det inte det. Jag var nyfiken på att se vad Hollywood är som när jag hade läst mycket om. Men jag gick inte till Hollywood för att bli en filmstjärna. Jag hade inte tänkt på det ens en gång. Mamma samlade ju klipp. Jag tror alla mamma gör det om de har en flicka som blir berömd, tror jag. Ja, men hon, innan du blev berömd så samlade hon filmstjärnebilder ur filmkanalerna. Oh, det stämmer alldeles riktigt. Det var en veckotidning som varje vecka så var det ett färgfotograf ut av de amerikanska filmstjärnorna. Ja. Inte bara amerikanska filmstjärnor, för det var Greta Garbo också. Ja. Vilka stjärnor var det då som hon hade? Så mamma mest tyckte om var det Clark Gable, Gary Cooper och Tyrone Power. Och sen var det Greta Garbo var hon väldigt förtjust. Och Lana Turner. Och nej, jag var inte bland dem då. Nej. Jag var alldeles för ung då. Men du reste ju till Hollywood. Ja, jag reste också till Hollywood kanske. Jag hade redan varit i New York och sådär vidare. Några andra platser i Virginia, Atlantic City. Så när jag reste tillbaks till Amerika så reste jag direkt till Hollywood därför att jag var nyfiken på att se om alla dessa fotografin stämde med de personligheterna, om de verkligen var så vackra. För jag tyckte att det inte var möjligt att människor kan vara så underbara vackra som de var. Men det var de? Det var de. Men när du kom till Hollywood, du kunde inte språket, du hade ingen skådespelarutbildning, du hade inga vänner. Jag kände inte människa. Och jag kunde bara säga ja, yes, no, thank you in English. Och ägg och bacon.
No, nej, jag kunde inte ens säga det. Men jag hade mitt lite lexikon med mig. Mm. Men hur gick det då? Hur klarar man sig? Med väldigt, vad heter det, för en courage. Ja, mod, styrka. Ja, just det. Med mod. Men det finns ju drivkraft och olika vill bli berömda fotbollsspelare och en del vill bli, Stenmark vill bli bäst i världen. Och vad var det för drivkraft som, på 50-talet var det ju ganska ovanligt att en ung flicka åkte till Hollywood på de villkoren. Nej, det var inte, hände inte faktiskt. Nej. Att man gjorde det. Men vad var det som drev dig dit? Jag har alltid varit väldigt nyfiken. Jag var född nyfiken, tror jag. För att se vad som är runt om hörnan eller hur andra människor lever och hur de ser ut och så vidare. Jag var född nyfiken, jag är säker på det. Ja, men det var det som drev mig att gå och lämna Sverige. Inte att filma? Nej, jag hade ingen aning. Ja, men varför reste du då till Hollywood? För det är ju ändå... Därför att alla vackra filmer som jag har sett och alla vackra fotografier, filmstjärnorna som jag hade sett. Ja. Och jag måste säga, jag var väldigt besviken för alla dessa nattklubbar och restauranger, och det var inte alls så som jag hade sett på filmerna. Och ja, då kom jag underfund med att det var byggt på studion. Så det fanns inte alls. Jag var lite, väldigt besviken över det. Mm. Men mamma och pappa nu hemma på Fälandsgatan hette det, va? Fälandsgatan. Ja. Östra Fälandsgatan. Hur kunde de släppa iväg dig 20 år gammal till Amerika? Ensam? Ja, det var ingenting de kunde göra för att inte låta mig gå. Ja, men du var inte myndig. Du var inte 21 år. Ja, det stämmer. Man var 21 år då. Ja, just det, stämmer det. Jag kommer ihåg, jag kunde inte ens en gång få körkort i Kalifornien utan att mamma och pappa skrev på. Men, så jag körde bil utan körkort för en lång tid. Men var de inte oroliga för det? Nej, de var oroliga. Det kommer jag ihåg. När jag åkte var på mammas födelsedag. Jag kom hem från Stockholm var jag hade gjort en... vad heter det, jag var manikäng, no? Så det var en modeutställning, så jag kom hem från Stockholm. Jag hade biljetten i fickan och passet i fickan och sådär. Så jag kom hem till Malmö för att säga, för att gratulera mamma på sin födelsedag. Och det var väldigt lyckligt att se mig, för det var en tid som de hade inte sett mig. Så plötsligt sa jag, men jag kommer inte stanna så länge. Ja, men ska du åka bort ögonblicken? Ja, det ska jag. Så var ska du gå nu någonstans? Göteborg eller tillbaka till Stockholm? Nej, jag ska gå till Hollywood. Men man gav ut så ett skrik. Så det är särskilt möjligt. Jo, du kan inte gå till Amerika. Jo, sådär. Så planet går sådär. Vem har du ärvt din framåtanda från? Är det från mor eller far? Oh, det vet jag inte vem. Men pappa var också som jag... Jag har fått veta. Pappa var också när han var ung väldigt resig, ville resa och sådär. Ja. När han var ungefär 16 år så gick han på en båt, en segelbåt som skulle tvätta på däcken och sådär. Så farfar fick reda på det, men de hade redan lämnat hamnen. Så det var telefon med polis där för att plocka upp min pappa och skicka tillbaka honom. Så jag har fått min reselust, tror jag, kanske mycket från honom. Du har ju alltid tyckt väldigt mycket om din familj och... Du var hemma och hälsade. Vi har en film här. Nu ska vi se film här som är lite unik faktiskt. Det är någon gång på 50-talet som du är hemma och hälsar på. En skånsk höstdag med bleka stämningar över slätten. Där ligger Östarp och där finns Anita Ekberg. Flickan som gjort kometkarriär i amerikansk film. Och följaktligen också håller på att åka in i den beramade svenska avundsjukans grosskvarn. Nu kom hon hem till Malmö, blev illa berörd både av det och allt illvilligt förtal om henne. Innan hon lämnade sitt land samlade hon sina släktingar till en gästgiva lunch. De var åtminstone hennes vän. Pappan och mamman glömde ryktbarhetens avigsida, liksom Anitas bror. Detta är också en bror. Detta är bröder till Anita. En bror till. Ännu en. Annan. Och detta är en syster. Ja, syskonkretsen är stor i den Ekbergska familjen. Svägerskorna och syskonbarnen klockas kring sin lika vackra som bussiga faster. Så nu kom som en glad och blond och för tidig jultomte. Vilken fantastisk musik, jag undrar vad det kan vara. Är det någon skånsk brudmarsch eller vad?
1 lovade hon sin mamma och pappa. Jag ska visa mina surögda vedersakar att jag kan mitt filmjobb, att jag duger någonting till. Ja. Det var... Det är smörgåsbord. Det är smörgåsbord det. Nu ska jag berätta för en, att idag är det den 12 januari. Mm. Igår hade en tidning i Malmö en notis där det stod att Anita Ekberg vill gärna äta Skåns smörgåsbord. Mm. Idag har 50 stycken gästgivare ringt från hela Skåne och de bjuder dig och hela din familj på hur mycket smörgåsbord du vill äta hela januari, om du vill stanna. Mig och min familj. Ja, alla. Eller kan jag bjuda en vem som helst? Ja, och mig. Och... Kom då! Ska vi gå allihopa? Underbart! Kan vi inte få en stor buss någonstans? Hyra en stor buss så går vi allihopa i så fall. Ja, för nu har du ju körkort. Nu har jag körkort. Ja, nu, tänk så här nu. När folk här i Sverige tänker på Anita Ekberg, vad tror du de tänker på då? Oh, jag har ingen aning om vad de tänker på. Sexsymbol. Ska vi fråga dem kanske lite grann här på publiken vad de tänker om? Sexsymbol. Det är ingen som svarar. Smart, det här. När ni tänker på Anita Ekberg, vad tänker ni? En blond nordisk skönhet. Ah. Sexsymbol. Ja, lite. Det är bättre att fråga Karin om det. Men Karin, de säger ingenting. Du var livet. Mm. Hoppas de. Filmerna. Ah, filmen. Nej, men om vi säger troligen är det väl så att det är ganska många tänker på. Och det är ju inget fel att vara sexig och vacker. Numera får ju en skådespelare ska se ut som en säck potatis. Men på 50-talet skulle låt oss säga att det är väldigt svårt också att säga idag om det är en flicka eller en karl. Ja. Ja. Ibland hjälper det inte att fråga ens. Nej, det stämmer det också. Men på 50-talet så var ju det här med sex och skönhet, att man skulle vara vacker, det var ju nästan en förutsättning om man skulle jobba inom i Hollywood. Låt oss säga att det hjälper väldigt mycket att börja sin karriär om man är vacker. Ja. Eller... Och om man vet att utnyttja vad man har. Ja. För att bli lite vackrare och se trevligare ut, det är klart det. Ja. Och på den tiden när jag började min karriär så var det väldigt mycket talande om sexsymbol. Det var... Ja. Och långt innan för den saken, det var ju Jean Harlow som redan sexsymbol och Mae West. Ja. Men när jag kom till Hollywood så var ju Marilyn Monroe. Mm. Jane Russell. Mm. Fastingen. Du måste ju ha blivit kolossalt uppvaktad. Jo, det var jag. Ja. Men jag förstår inte varför. Jo, ja, ska vi... Får jag gissa? Jag tänkte inte på det. Du var vacker och så detta fantastiska hår. Jag tänkte faktiskt svenska, inte på det. Svenska? Ja, men svenska synden. Svenska flickor, svenska kvinnor tror jag omtyckte över hela världen. Mm. Titta bara på italienska latinerna. En svensk flicka så går de gaga. Ja. Så jag tror nog att den svenska kvinnligheten är... Mm. Omtyckt över hela världen. Ja, men innan du nu fick... Ja, men man kommer ju inte bara till Hollywood och blir stjärna, utan det är hårda, många hårda dagar. Det är klart att det är hårt arbete. Och mitt största problem var faktiskt att lära mig engelska först. Och just då när de skrev ett kontrakt med mig på Universal Studios så gjorde de alla dessa här cowboyfilmerna. Så de kunde ju inte använda mig en cowboyfilm med en skånsk accent och väldigt dålig engelska. Mm. Så jag hade inte väldigt mycket möjligheter att arbeta i filmen för det första året. Det var mest att studera och lära och gå och rida och dansa och sådär. Mm. Sen avskedade de mig. Mm. Och då stod det i en svensk tidning, res hem Anita. Ja, det där ska vi inte tala om. Mm. Den karen som skrev det skulle resa hem och blev bortglömd. Ni vet vem det är. Nej, ni vet vem han är. Jag har ingen aning. Kan det vara Rune Moberg? Det är Rune Moberg. Du gillar inte honom?
Jag har aldrig träffat Karan. Ska jag bilda av honom här? Ska vi... Jag vet inte vad han ser ut som. Han ser trevlig ut. Han ser lika elak ut som han är. Ja, men han tål det, tror jag. Blir du ledsen då? Det är klart att jag blev ledsen när han skrev väldigt fula saker om mig som inte var sant. Han hade, som jag sa, jag hade aldrig träffat honom ens en gång nu. Jag visste inte vad han såg ut som. Men han skrev en artikel när han gick tillbaka till Sverige som om han hade träffat mig och talat med mig. Och han skrev väldigt fula saker. Men han blev ju avskedad också från tidningen. Men han skrev för se. Ni kan tänka vad det är för en journalist om man skriver för se. På den tiden var se var för någonting. Den är nedlagd. Ja, det är väl det också. Är han nedlagd också? Han kommer att överleva hos alla. De säger det, ogräs dödas aldrig. Ja, nu är det många som säger så här också att Anita Ekberg, vad har hon gjort för filmer? Hon har inte gjort några filmer. Vi har inte sett några filmer av Anita Ekberg, men jag har tittat i lite lexikon och så här. Och vi kan ju titta på de här. Vi har dem på väggen här också. Jag har hittat 40 stycken. Det är allt. Det är allt. Det är allt. Och det är från 1951 fram till 1971. Men det kan hända att vi har fler. Så det är 10 år sedan, den sista som jag har hittat. Ja, det är gammalt lexikon det här. Jo, det är det faktiskt. Så det, de har inte längre. Har du gjort filmer sedan dess? Det är klart jag har gjort det. Ja, det är klart. Det är 40 stycken, det är ganska mycket faktiskt. Det är en stor produktion. Många, ja, av dem här är många av dem här har ju inte visats i Sverige, men det behöver ju inte betyda att de är... 67, 4 filmer i ett år, det är väldigt mycket. Mm. Du har gjort mycket samproduktioner mellan Amerika och Italien, ser jag här. Mest av mina filmer har varit amerikanska. Ja. Och ibland amerikansk koproduktion med England eller med Italien och Frankrike också. Mm. Ja, den här har vår... dekoratör tänkt att skänka det som ifall du själv inte kommer ihåg. Tack så hjärtligt. Nej, jag kommer inte ihåg alla dessa filmer. Mm. Det här måste ju betyda att du är känd över hela världen. Ja, det tror jag. Utom möjligen Kina då, eller? Nej, jag är känd i Kina också. Jag har inte varit i Kina, men jag vet att jag är känd där för att jag har fått brev från dem. Från kineserna? Ja, då. Det har jag. Och jag kommer också ihåg en gång när jag hade den här filmen som jag gjorde med Robert Taylor i Kairo och utanför Kairo. Det var sista filmen som Robert Taylor gjorde innan han dog. Mm. Och jag organiserade ett party för hela produktionen en söndag. Så vi gick till pyramiderna och sen tog vi häst eller kamel för att gå in på Sahara. Mm. Var jag hade redan organiserat tent och så vidare, där de kokte vår mat och så där, mitt i Saharan. Och när vi red förbi ett par karavaner som hade stannat och satt ner och drack sitt kaffe, och jag hade mörkt hår just då för filmen. Och då, jag satt högt uppe på en kamel, jag visste inte att beduinerna kunde känna igen mig, visste vem jag var. Det var en som sa, Anita Ekberg! Jag blev nästan chockerad. Det är inte sant. Beduinerna som lever i Saharan bara. De visste vem Anita Ekberg är. Jag var väldigt förvånad. Tänk att man kan bli så känd i världen utan att vara med i filmer. Jönssonligan. Nu ska du bli berömd i Sverige också. Ja, det var ju väl det egentligen. Och i Hollywood finns ju en plats där man sätter sina fotavtryck. Grand Chinese. Ja, just det. Hollywood Boulevard. Alla berömda filmstjärnor har satt sina fötter där. Va? Just det. Stämmer alldeles. På Liseberg i Sverige, Göteborg. Mm-hmm. Sveriges största nöjespark. Mm-hmm. Fick vi sagt det. Det var du har revy. Ja, och tack så mycket. Ja. Right, no? Jo, ja. Där har de en hedersplats. Ja. Och där står också väldigt berömda
människor som har satt sina, inte fötter men händer. Harry Belafonte och Björn Borg och jag. För att ta tre väster. Hur kan det vara att du kom in där? Ja, råkar gå förbi där. Och nu vill de så gärna att vi ska ha dig där också. Ja. Och nu har vi en... Det går till så här att då måste vi gå ner på golvet här. Att man... Titta här, vad bra. Ah, vad är det där för någonting? Det är cement. Det är lite what? Den här får du nog ta av. Vad ska du göra med den? Det är mig. Lägger den där. Vad är den här värd? Vänta nu. Vad ska du göra nu för någonting? Har ni sett vad trevligt de sätter på? Ja, vi måste höra vad du säger. Jo, nu måste det här är väldigt viktigt att du ska sätta dina händer. Den har svans också. Ja, det startade alla med. Ja, det hälsar från Darwin. Darwin, vet du väl vem det är? Darwin? Ja. Darwin vem? Ja, Birger Darwin. Nu ska du sätta dina händer här, va? Mm-hmm. Men så ska du inte rycka upp dem så där hastigt har de sagt, utan låta det vara kvar lite så där. Jag säger till. Okej. Okay. Sådär? Sådär, ja. Kan det, det är nästan som man går på polisstationen och drar fel. Ja. Sådär? Ja, och så. Så. Ja. Det är värre än att gå ett bad i fontänen i tv i februari. Nu är det nog bra. Kan jag ta upp mina händer nu? Så. Och sen ska du få... Service vi har här. Här kommer då. Sen ska vi ha en penna. Det är väl att ni inte frågar om mina fötter där också. Varför det? Är det något fel på dem? Nej, men jag kan just tänka mig att sitta dem in där. Nu ska du skriva här, lite försiktigt här, ditt namn också. Där. Hela namnet? Ja, inte Marianne. Inte? Ja, så ska du med på cement. Bra. Aj, ja. Och så ska det vara en prick över iet där. Ska det det? Ja. Och över teet, vad ska det vara för någonting? Socker. Så. Måste komma till Sverige för att göra sådana här saker. Mm. Fint, va? Kan jag ha den där saken tillbaka sen? Ringen! Olé! Här är jag. Tack ska ni ha. Varsågod, sitt. Jag är helt fascinerad av den här ringen. Ja, det är jag också. Vad är det för någonting? Det är briljant. Du kan ju visa i så fall. Jag vet att den är värd $1,000,000. Stämmer det? Hagge, man talar inte om sådana saker. Nej, vi klipper bort det. Särskilt eftersom jag har haft två härliga... Filmbrott, ja. Ja, just det. Ja, två filmer av de här som står på väggen här har ju väckt en väldig uppmärksamhet. Det är Krig och fred och La Dolce Vita med Fellini. 1955 gjorde du Krig och fred. Mm-hmm. Mel Ferrer, Audrey Hepburn. Henry Fonda, Audrey Hepburn, Vittorio Gassman. Och det var en svensk flicka också, Maj-Britt. Wilkins, ja. Ja, jag visste inte hennes namn var Wilkins. Att hon blev känd bara som Maj-Britt. Ja, hon hade det som artistnamn. Ja. Hon var också i filmen. Ja. Var spelades den in? I rum och utanför rum. Ja. Vi har, du var i Stockholm på premiären, på Röda Kvarn. Det stämmer alldeles riktigt. Ja. Jag tror det var premiär också i Malmö. Från Stockholm gick jag till Malmö för premiären också. Ja, det finns en filmjournal. Och nu ska, innan vi visar den så ska ni, den kommer att gå lite fort här i början, men ni kommer att få se en hel del av den tidens berömda personer. Håkan Westergren, Inga Tiblad, Hasse Ekman, Tutta Rolf. Och Heidi Göransson, Birger Malmsten, passerar förbi här i entrén. Men sen kommer hon. Ja, det är inte jag det. Nej, det har vi
Och det blir Heidi. Håkan och Inga. Och nu. Kommer du ihåg det här? Åh, oh, hur elegant. Ja, verkligen. Ja, det var 1955. Det betyder ju mycket för dig antagligen, den filmen. Ja, det måste jag säga det, för att jag hade en väldigt stor roll i den filmen. Kanske den första riktiga stora rollen som jag hade. Sen fick du göra en film där du spelade en seriös, direkt seriös roll, 1957. Seriös? Ja, seriös. Du hade tidigare spelat mera glamour. Men nu spelar du en undergiven flicka i en film. Vilken film? Vad heter Valerie? Ja. Stämmer det? Alldeles riktigt. Med Sterling Hayden. Det måste också vara en betydelsefullt år för dig. Att få en sån roll i den hårda konkurrensen. Nej, jag hade gjort redan en hel del andra mycket, mycket viktiga roller. Som jag hade spelat med Jerry Lewis och Dean Martin. Och med Bob Hope. Och jag har gjort, jag vet inte när den filmen var som med Rod Steiger och Robert Ryan. Var det innan eller efter? Ja, det bör ju stå här i det här dokumentet. Ja, det spelar ingen roll. Och sen kom då denna La Dolce Vita som ju är... Ja, men det var många filmer innan. Ja, men det en av de stora berömda... Förlåt, jag har som förkylning. Sveriges klimat. Det är det. Nej, det stämmer inte, det stämmer inte. Jag har tagit med den från Rom. Annars kunde du få en bra här. Kanske också, ja. Jo, La Dolce Vita. Och där finns då den här berömda scen från Fontana di Trevi. Men det var inte Fellinis idé. Nej, det var någonting som riktigt hade hänt till mig. Därför att på månaden augusti, när det... August heter det, heter det. August. Ja, augusti. När det är väldigt, väldigt varmt. Jag var ute på kvällen och gjorde en servis av fotografier för veckotidningar. Veckotidningar och sådär. Och eftersom jag tycker väldigt mycket om att gå barfota så skar jag mig under foten. Och det hände ungefär klockan 2 på natten. Och just vid alldeles intill vad det hände var den här fontanen. Fontana di Trevi. Så jag gick in där för att tvätta av såret, för det var väldigt smutsigt och det var så underbart skönt, vattnet var så kallt. Så jag bara promenerade in där och tog mig ett härligt bad och fotografen började ta fotografier. Så tidningarna var ju fulla av dessa fotografier dagen efter. Och det var där som Fellini fick idén utav att göra den här scenen i La Dolce Vita. Och tänk att den har vi också.